Nej, jag mår mycket, mycket bra. Vi hade så här hedniskt morgonsolsritualsrave igår för att hälsa sommaren välkommen. Nej, men. Då har vi sovit ungefär lika mycket nu då. Ja, antagligen. Fast av, av helt olika anledningar liksom. Nej, men det är fint. Jag tycker ja, man måste göra det när sommaren kommer. Man måste hälsa den välkommen. Liksom. Det finns någonting med de här gamla ritualerna. Så de visste någonting som inte vi vet, tror jag. Nu är det klockan 16:30 på eftermiddagen och Frans kommer hit och låter som att han är morgon, ja. Han är nyvaken. Liksom. Men jag är nyvaken, men jag är ganska utvilad faktiskt. Ja, jag känner mig energized. Ja, jag vaknade väl kanske när du gick och la dig, skulle jag tro. Ja, du har sovit från dess till nu sen. Så att du, ja, precis. Ändå, ja, jag är fatt. Han är med. Ja. Hej och välkommen, Katarina Stensson. Så mycket. Piratpartiet. Ordförande. Ja. Fan, vad trevligt. Vad tycker du om min tröja? Ja. Frans alltså på vad sig. Du? Vad tycker du om tröjan? Kolla. Wow. Du får ju nästan berätta nu så att folk som lyssnar vet vad det är du har på dig. Det är en bild, det är Piratpartiets logga och så är det The Pirate Bay-skeppet och så står det Legalize it. Dagen till ära. Gammal du valde merch. Rätt t-shirt idag helt enkelt. Ja, precis. Ja. Hur är läget? Jo då, det är bra. Det är bra. Jag är egentligen på lite så här föräldraledighet från min roll i Piratpartiet. Så ni får lite så här exklusiv just deltagande det. Ändå. Ja, men det är bra. Man får gratulera. Jag fick en son för 5,5 veckor sedan. Så att, oj, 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 det är så pass. Yes. Okej. Okay. Så det är en liten skit som håller mig vaken på nätterna. Men det är helt ärligt så ger det en hel del tid att fundera på olika saker. Så det är ganska kul. När man sitter och ammar eller sitter vaken på nätterna så har man är inte alltid så pigg att tänka. Men det är mycket, mycket tankar. Ja, men ibland kan det vara ganska bra så. Jag tänker mycket på natten. Alltså jag tänker ganska bra på natten liksom. Ja. Man kommer in i bra tankespår. Det är inte så mycket distraktioner och sådär. Ja. Nej. Sen så, fast däremot så kan man vara lite så här, ibland så hamnar man i så här paniktillstånd för man är så här mer trött och känslomässig så att man tycker att oj, det här var en jättestor grej. Ja, eller verkligen. Världens bästa idé och sen så nästa dag där det kanske inte var så. Klassiskt. Man står i duschen annars är en väldigt bra tillfälle att komma på saker. Hör jag mig? För mig i alla fall. Jag sover ju på nätterna. Ja. Det är skillnad från vissa andra. Men ja, nej, men när man står i duschen då finns det liksom ingenting att göra. Då står man bara där och bara så här. Ja, men det finns väl en sån där meme, shower thoughts. Ja, precis, just på det. Reddit. Ja, just det. Fan, vad dum jag. Ja, det är ju verkligen precis den grejen. Då kommer man på såna här konstiga puns och grejer. Ja. Det är lite meditativt sådär. Eller det är liksom meditationsgrejen, liksom, att man sätter sig i ett sånt liksom, avskalat sinnestillstånd. Att, liksom, man kommer i zen och så kommer de här klockrena guldklimparna från det undermedvetna. Liksom. Så här. Men du, när du sitter och ammar på nätterna, sitter du och tänker politik då? Eller vad är det du... tänker då? Ja, men lite. Eller jag är ganska mycket så här, strateg av mig. Så jag tänker strategi. Så här, och det här ska jag göra och det här ska jag göra. Och sen så på dagen så har man sen inte tid att göra det. Alltid det som man planerat för på nätterna. Men det, det är mycket sånt som kommer i huvudet. Liksom. Sätta planer för. Jag kan göra de här, jag vet inte, videoserien med det här temat. Och sen så kommer man aldrig längre än till... att stanna kvar i huvudet än så länge. Men mycket strategi som jag kan använda senare, tänker jag, när jag har ork på dagarna. Ja, just det. Är det för Piratpartiet då, eller? Ja, delvis. Alltså jag är ju som sagt ordförande i Piratpartiet sedan, vad blir det, snart 1,5 år tillbaka. Så ja, dels för Piratpartiet, dels för, jag driver också ett företag tillsammans med ett gäng andra. Så det händer väl att jag tänker på det också. Vad är det för företag? Det är ett företag som håller på med digital utbildning. Vi jobbar mot utvecklingsländer i väldigt tidig fas än så länge. Men vi skapar en utbildningsplattform för grundläggande läs- och skriv- och matte. Ja. Kunskaper. Det där är så jävla bra med internet. Liksom. Eller, och liksom det här digitaliseringssprånget vi kan göra. Att eftersom att man har tillgång till... liksom, telefoni, eller ja, internet och smartphones och allt sånt liksom. Och det börjar bli billigare och billigare med ganska enkla datorer och sådär också.
så finns ju verkligen de här möjligheterna nu. Och jag menar, det kan ju innebära liksom ett gigantiskt lyft för de som inte haft tillgång till någon. Alltså antingen utbildning eller bra utbildning tidigare liksom. Mm, verkligen. Mm. Däremot får man tänka väldigt annorlunda, för att det är lätt att vi tänker i att utvecklingen går som den gör här, men det är ju helt andra förutsättningar, både att de liksom hoppat över steg och hoppat direkt till mobiltelefoner, alltså att det är ju det som är tillgång som de har, inte några datorer oftast, och sen så är det ju också skillnader i liksom, vad har man för erfarenheter sen tidigare och vad har man för vad ska man säga, kultur och det finns jättemycket som påverkar. Man kan inte liksom bara plocka en lösning härifrån och applicera den någon annanstans. Men däremot, du har ju rätt i att verkligen det här med alltså speciellt telefoner, både de gamla knapptelefonerna som vi knappt använder längre och smartphones har ju verkligen förändrat tillgången till information, till institutioner, till utbildning och till också så här finansiering, låntagande eller vad det kan vara för bönder som vill växa sin verksamhet. Det är liksom, det finns så mycket möjligheter. Och också det här kommunikation framförallt och samarbete och hur man kan liksom just i vi jobbat mot Uganda till exempel, där är det typ så här 70% är bönder eller lever på något sätt som ofta småskaliga bönder, och just där att hitta köpare och det där, att man inte behöver ta sig till en stad, till en marknad och hoppas att det finns någon som vill köpa ens bönor och tomater, utan att man har en WhatsApp-grupp där man arrangerar och så är det någon som kommer och kör runt med en traktor och hämtar upp det hos dig istället, för att du kan faktiskt kommunicera med dem som är intresserade av det du har. Det är verkligen förändrat vad man kan göra. Det är supernice det här. Verkligen. Alltså. Och även liksom det här med alltså utvecklingen av att kunna ha mer typ smarta kontrakt eller alltså enklare överföring, typ Cardano satsar ju, den här kryptovalutan satsar ganska mycket på Afrika just nu med att försöka få, jag menar de har ju, innan så har de kört väldigt mycket med så här kontantkort och sånt med betalning till varandra hit och dit har jag hört. På olika sätt och sådär, men att liksom skapa ett finansiellt ramverk och liksom finansiella institutioner som har liksom interna tillitssystem och sådär som funkar och så vidare. Det har ju verkligen potentialen att kunna hjälpa också, tror jag faktiskt. Och det är liksom, även där får man ju tänka på att de liksom hoppar över ett steg. De hoppar över banker, för det är liksom så här 10% som har ett kreditkort och ett bankkonto ändå och inte fler. Så de har liksom hoppat över det och går direkt på mobila betalningar och det ena och det andra. Som du säger, alltså, jag har hört att, nu har jag inte detaljerna, men jag vet att till exempel FN har använt sig av kryptovalutor just för att föra över pengar mellan länder när man inte kan lita på nationella liksom, banksystem och sånt där. Ja, det är ju väldigt bra. Då kommer man runt hela den här korrupta byråkratin ofta. Liksom. Ja, precis. Perfekt. Ja, men det är ju det största problemet där är ju verkligen det att det är så mycket, det är kleptokrati liksom. Ja, verkligen. Alltså att det är korrupt som fan. Och man låter liksom ingenting växa från grunden för att man bara liksom plundrar det hela tiden. Ja, och också det här att det finns en massa gammalt kvar, och det är liksom, det är väldigt sällan vi tar bort lagar och tar bort institutioner helt, utan vi liksom bara bygger på mer och mer och mer så att det bara blir krångligare och krångligare och krångligare. Det är ju ett hinder. Det är ju ett problem vi har även här, att vi bygger ut staten mer och mer och mer, men det kanske vi kan komma in på. Men hur länge har du varit liksom, du sa 1,5 år som partiledare. Men när kom du in i politiken, eller när liksom började du intressera dig? Hur länge har du varit intresserad av liksom Piratpartiet specifikt? Inte så länge, måste jag känna. Jag är ju en sån här snabb karriär, tänkte jag. Ja. Det blev som det blev. Jag har faktiskt bara varit medlem sedan 2014. Så 6,5 år nu. Det var ju så här supervalåret där 2014 med EU-val och nationella val. Och ja, just det. Så, samma år. Och det var väl i och med det som jag upptäckte Piratpartiet. Att jag kände väl ganska mycket frustration och så här förtvivlan nästan generellt sett över det politiska klimatet och att det inte fanns några visioner. Det fanns ingen som såg liksom
ganska stora förändringar i samhället som sker med digitalisering och automatisering och hur det ger både möjligheter och vad ska man säga, utmaningar. Innebär också risker som man måste precis hantera. Så att, ja, jag var så trött på nyheterna ett tag så jag bara säger jag klarar inte av att läsa. Jag slutade läsa tidningen helt och hållet i typ 3 månader för jag bara det är bara skit. Det är bara så här smutskastning. Det är inte direkt blivit bättre nu måste jag säga, men nu har jag liksom mitt hopp i mitt eget engagemang och i Piratpartiet, så då känns det roligare. Mm. Man kan göra någonting för det. Så innan dess har jag inte varit liksom partipolitiskt engagerad. Jag har varit engagerad i vissa frågor med så här ideella organisationer inom utbildningsfrågor. Jag har ju mer en naturvetenskaplig bakgrund än en samhällsvetenskaplig som många inom politiken har. Jag är ingenjör i grunden och medan jag pluggar så är jag engagerad i för att få fler tjejer och välja tekniska utbildningar, för det är inom det tekniska som liksom, man ser var pengarna finns idag. Så är inom teknikföretagen huvudsakligen, det är där det växer. Det är, ska man prata om liksom jämställdhet idag så är det sånt som är liksom det viktiga, att vi får in tjejer där också till exempel. Och sen har jag forskat efter, jag är fysiker. Mm-hmm. Jag forskade inom fysik och det var så där fick jag väl upp ögonen för det här med öppen vetenskap och hur viktigt det är med öppenhet och tillgång till information och tillgång till kunskap och de frågorna som Piratpartiet ju driver. Där 2014 av en slump så dampade jag in på någon bloggpost av dåvarande partiledare Anna Troberg och bara kände att wow, här är någon som faktiskt just ser utmaningar i samhället som jag också kan se och ser också har lite av den här positiva visionen framåt och vad vi kan göra ändå med teknikutvecklingen. Vi är teknikpositiva, inte på det sättet så att vi tror att teknik är alltid bra, men att teknik kan ta oss framåt om vi använder oss den på rätt sätt, så kan det skapa stora möjligheter för oss. Mm. Ja, verkligen. Alltså det där med teknikoptimism i allmänhet, liksom, eller teknik att vara positiv och sådär, det behöver inte liksom betyda att allting måste handla om teknik. Eller liksom på samma sätt som om man är för tillväxt eller man för liksom kapitalism eller marknad liksom, eller allting som utvecklar och innoverar och allt sånt där, så kan man ju fortfarande tycka att liksom, ja, det är jättebra, men man bör ha värderingar i den också. Alltså man bör göra det på ett moraliskt sätt liksom. Ja, men en dygdig form av utveckling på något sätt liksom. Mm. Ja, men jag håller helt med. Man måste ha värderingar som styr en i de val man gör. Vi brukar prata om att vi vill se en teknisk utveckling med mänskliga relationer i centrum. Mm. Det handlar ju ändå om att tekniken är där för oss. Exakt. Alltså teknik från början är ju verktyg för människan. Liksom. Mm. Vi kan se större... Det är inte bara... beroende på hur man ser större också. Djur och natur och allting spelar också roll. Men teknik i grunden, verktyg för människan. Så hur... ser vi till att de gynnar de värderingar som vi vill skapa, eller de principer som vi tycker ska gälla för oss människor. Liksom. Ja, precis. Så vi har måste fråga snabbt. Vi har faktiskt ganska nyligen uppdaterat vårt principprogram i Piratpartiet. Mm. Så där har vi våra 3 kärnvärderingar som är då frihet, värdighet, deltagande. Mm. Som vi sätter då i centrum för liksom, vilka val man vill se styr utvecklingen, både i tekniken och i politiken och så vidare. Då måste man ju sätta de här värderingarna och se vad kan vi göra för att faktiskt nå dit. Mm. Mm. Ja, det låter ganska lite McCloskey där liksom. Jag tror att hon pratar om frihet, värdighet och något mer, typ betterment eller något sånt här, självförverkligande eller något sånt där. Det är verkligen, det är superviktigt det där. Och jag menar, inte minst nu när vi har ganska högt välstånd och sådär liksom, så handlar det också om vad vi gör med det liksom. Att man får liksom inte släppa det, att det bara är liksom, för det kan vara liksom lite den här ingenjörssynen som vissa har ibland, som bara handlar om system och som bara handlar om utveckling och som inte tar hänsyn till
till det här djupare också, att liksom det är människor som också ska känna att saker och ting är meningsfullt i systemet, så att man vill delta, så att man vill, så man känner en tillhörighet, så att man känner att man blir respekterad och liksom ansedd av andra och så vidare liksom. Mm. Men berätta mer, eller förlåt, först och främst måste jag fråga, jag blir så intresserad, vad har du forskat på inom fysik? Kvantoptik heter området. Så det handlar om ljus och ljusets väldigt grundläggande egenskaper och kvantmekaniska egenskaper. Fan vad coolt. Alltså ljus är så jävla konstigt. Alltså, ja, alltså sånt här kan inte jag ens greppa. Jag har försökt men det går inte. Nej, det är superspännande. Men jag faktiskt hoppade av. Jag började doktorera men hoppade av halvvägs efter licentiatexamen. Mm. Jag tycker ju att ämnet är fantastiskt, fantastiskt kul och intressant. Men det var mer så här... Den akademiska miljön passade inte riktigt mig. Nej, nej men det gör inte alltid det liksom. Det är ju en värde sig liksom. Vad sa du? Det är en värde sig liksom. Akademin. Ja, ja men verkligen. Det är speciellt. Det finns många bra saker med det. Och mycket saker där också som jag tar med mig. Just i hur man arbetar. Så inom vetenskapen, i alla fall inom naturvetenskapen. Jag kan inte riktigt tala för andra vetenskaper. Men där... öppenhet och samarbete är ju väldigt viktigt. För, alltså det är så man jobbar för att kunna faktiskt skapa det bästa så att säga. Det är de metoderna det vetenskapliga samhället har utvecklat med åren är att vi behöver samarbeta, vi behöver publicera, vi behöver en öppenhet så att vi kan liksom bygga vidare på varandras tankar och idéer. Mm. För det är så vi liksom når någonting bättre. Och det där tar jag väl också med mig. Eller det kunde jag också se i Piratpartiets tankesätt. Eller i Piraters tankesätt, ska jag säga. Som också var en av de sakerna som drog mig till partiet. Vilka områden tänker du främst då? Liksom? Eller hur? För ni har skrivit det nya programmet nu. Och lite så, vad är de olika temana här liksom i det så att säga? Ja, alltså jag tror programmet börjar med meningen digitaliseringen förändrar allt. Och det handlar väl om att vi går från under de senaste decennierna har vi börjat gå från ett industrisamhälle till ett kunskapssamhälle. Det vill säga att kunskap, information, data är det som skapar värde i samhället. Du kan inte delta i samhället, delta i ekonomin om du inte kan ta till dig och förädla data eller information eller kunskap på något sätt. Det är liksom det som både för dig som individ och skapar din möjlighet att delta i samhället och också det som värdet i samhället blir centrerat kring. Det är för data har blivit en så här stor grej inom... Eller, det är ju numera den huvudsakliga liksom, handelsvaran för IT-företag. Det är där de bygger sitt värde runt också. Och det här, alltså Piratpartiets ideologi, eller piratideologin, eller hela piratrörelsen, är ju centrerad runt det här. Vi går in i ett kunskapssamhälle. Vi måste liksom ställa om från att vara... institutioner och allt system är anpassade för ett industrisamhälle till att de anpassas för ett kunskapssamhälle. Och vad behöver vi då när det gäller utbildning? Hur kan vi stimulera innovation och framsteg och liksom, så, fungerande demokrati i ett kunskapssamhälle? Hur kan vi sätta de här värdena, frihet, värdighet, deltagande? Och i slutet någon egen makt på något sätt. Alltså, att du själv ska ha en sorts kontroll och makt över ditt liv. Hur kan vi stimulera det i det här samhället? Och se till att det också finns en... Ja, när industrisamhället kom så kom jag efter det i arbetarrörelsen. För att det blev först en väldigt, väldigt liksom, klyfta mellan kapitalägarna och arbetarna. Och så småningom, och då kom liksom arbetarrörelsen och man lyckades liksom så här. Det tog decennier eller århundraden delvis att liksom jämna ut de här skillnaderna. Och det är väl det där som, den rörelsen som vi är för kunskapssamhället på något sätt, som jag ser det. Alltså, hur kan vi se till att vi alla kan leva och delta i kunskapssamhället utan att bli liksom, utnyttjade eller maktlösa? Mm.
Verkligen. Mm. Hur gör man det praktiskt då? Vilka tror du är de viktigaste områdena man måste jobba på där? Oj, det är ju mycket. Alltså, det som vi väl kanske just nu fokuserar ganska mycket på, skulle jag vilja säga, och som ni säkert kommer se mer nu inför valet från oss, är ju kring hur våra institutioner fungerar och liksom vår demokratiska system. Och vi behöver mer öppenhet. Vi behöver kunna skapa ett förtroende i samhället mellan de som styr och de som är och medborgarna. Jag menar, staten är till för medborgarna. Det finns ingen mening med staten om det inte är för medborgarna. Ja. Och då måste vi också ha möjlighet att kontrollera staten och hur den fungerar. Mm. Vi behöver minimera korruption. Vi behöver maximera insyn hos de som har makt. Vi behöver också öka medborgarnas möjlighet att påverka. Och det handlar både om liksom klassiska metoder som kanske fler folkomröstningar, om det så är lokala, kommunala, i kommunerna eller på nationell nivå, men också liksom andra sätt att stärka transparensen och ansvarsutkrävandet också hos politiker. Det är ofta så att undersökningar och så kommer ju Sverige ofta högt när det gäller att vi har låg korruption. Men det är ju oftast upplevd korruption, det vill säga. Och det beror mycket på att vi inte kan ställa folk. Vi har ett system där vi inte kan utkräva ansvar. Ja, verkligen. Ja, det är en jävla viktig fråga det där. Inte minst, liksom, och det har säkert varit så långt, långt mycket tidigare också. Liksom. Och nu så ser man det mycket mer på grund av att liksom, saker och ting går ut i sociala medier. Det kommer mer läckor, det är enklare att visselblåsa och så vidare och så vidare. Så att det kanske är så att det bara är mer nu på grund av liksom de här olika faktorerna. Liksom. Men det känns på de senaste, ja, sen 2014, liksom, men säkert som sagt långt innan det också, så har det ju varit, det har varit jävligt dåligt på den fronten. Alltså med transparens och alltså framförallt med transparens, men också framförallt som du säger med ansvarsutkrävande. Och jag tror att jag har pratat om det innan i podden också, det där att det är så jävla viktiga frågor. Också typ transparens, hur mycket skatt betalar man, vad går det faktiskt till? Jag tror Johan Norberg sa det när han var här liksom, att om han fick välja en enda politisk, liksom den viktigaste politiska policyn man skulle kunna ändra, så är det att liksom synliggöra skatterna liksom. Ja, han hade en idé om att vi skulle inte betala någon skatt överhuvudtaget förrän dagen innan valet. Då ska man betala in all skatt för de senaste 4 åren. Han tänkte att det var en bra morot för att rösta på rätt partier. Nej, men alltså, det är ju precis en sån grej. Om man ska prata skatter så är det verkligen så. Det är väldigt mycket skatter som man inte ens märker av att man betalar. Det är byggt väldigt mycket så man tror att man betalar mindre skatt än vad man egentligen gör. Och så ser man inte vart de går till. Och när folk fuckar upp och leker bort pengarna, då finns det ingen som tar ansvar. För tjänstemännen skyller på politikerna, politikerna skyller på tjänstemännen. Och så bara rinner det ut i sanden alltid. Ja, och verkligen. Och där kan man ju, om man ska prata mer om liksom hur gör vi det, där kan man ju verkligen få in det tekniska. Alltså, det finns ju tekniska lösningar idag som skulle göra det jättelätt att bara synliggöra liksom budgeten och utgifter och vart saker går till. Det handlar ju bara om liksom, de är ändå inknappade i något system någonstans. Så det handlar ju liksom bara om att sammanställa det. Ja. För att man faktiskt ska kunna se vart pengarna går någonstans. Precis. Blockchain. Ja, till exempel. Nej, men jag tänkte en annat är ju det som är Piratpartiet, så ska man säga, området där vi började. Alltså kring upphovsrätten och upphovsrätt och patent och så vidare, att öppna upp även där. Det handlar ju om att stimulera innovation och kunskapsdelning och att fler har tillgång till kunskap. Det är ett jätteproblem inom vetenskapen till exempel, alltså hur det fungerar med publicering. Och det är både på det sättet att journalister eller jag vet inte, gymnasieelever som vill göra ett arbete eller forskare i utvecklingsländer som inte har råd med liksom alla de här svindyra prenumerationerna på vetenskapliga publikationer, de kan inte delta i, de kan inte få tag på viktig information som kan göra nytta för många liksom. Och det är också det att de systemen är liksom utdaterade på det sättet. Det tar lång tid med den här gamla typen av publicering. Man ser det nu i och med pandemin och med alla
all data som kommer fram och allting med vaccinerna som ska gå jättefort, att vi förlitar oss på preprints numera, alltså det vill säga sånt som forskare publicerar direkt utan peer review-systemet. Och det är ju inte så bra egentligen, för peer review-systemet är bra, men det behöver liksom hela det här, det gamla systemet, det funkar inte. Nej. Men även inom andra områden, ja, när det gäller medicinpatent och det ena och det andra, så finns det väldigt stora fördelar med att öppna upp. Vi hade kunnat få... nu har vi vaccinerat de flesta i Sverige, men det är många utvecklingsländer där man inte knappt har vaccinerat alls ännu, för man får inte tillgång till vaccinen, för det produceras inte tillräckligt mycket. Och om man hade öppnat upp patenten så hade fler kunnat producera och... Vi hade varit i ett bättre läge än där vi är. Fast jag är lite osäker på det, faktiskt. Alltså, det är inte jag. Ja, nej, men, och jag, alltså, så här, jag är verkligen inte så här, liksom, en jättestor förespråkare av upphovsrätt och sådär. Men jag tycker ändå så här att... eller jag läste ganska intressant, lite intressanta grejer på just det där. Med att det stora problemet ligger inte i patenten per se egentligen, för att du kan ha sådana här leasingsystem där du leasar ut patentet till någon som vill producera det. Problemet är att typ med, framförallt med mRNA-grejerna och sånt där också, att det finns inte labb som kan ha en sån produktion i de här länderna, för utrustningen finns inte liksom. Det är för dyra produktionssätt till det då. Och liksom brist på råmaterial och liksom såna här jävla påsar och det ena och det andra och flaskor och så här. Ja. Nej, men det är väldigt mycket sån fråga vad jag har förstått. Och en sak som jag tycker är lite, eller tycker ett orosmoln i det här, det är ju det att okej, men typ Pfizer, Moderna, AstraZeneca, alla de här liksom, att de lägger extremt stora resurser på att ta fram de här kort och snabbt liksom. För att de också vet att de kan gå med vinst på det sen. Är ju kanske en förutsättning för att de ska verkligen vara så otroligt snabba som de har varit nu. Och om man sen bara slänger bort de patenten och gör att nej, men nu har ni lagt hur mycket pengar och tid som helst på det här, men nu ska vi öppna upp det här, kommer de vara lika snabba nästa gång det händer då? Finns incitamenten kvar? Jag kan inte svara exakt på den frågan, men jag kan säga det att ungefär, man kommer fram till att ungefär 96% av finansieringen, om man ser hela kedjan, av de här vaccinen är statlig finansiering, alltså är skattefinansierat. Är det det? Inte finansierat av företagen. Därför att grundforskningen och olika typer av stöd till de här företagen och forskningsinstitut och det ena och det andra kommer från skattepengar. Aha. Så att man kan också fråga sig, varför ska den minst då hamna hos de här företagen i slutändan? Ska inte bli skattebetalare också motiveras att betala skatt? Ska inte bli... Här är den här frågan relevant, tycker jag. Vad får vi för pengarna? Är det så mycket? Sen är det också lite grann av en fråga där man liksom... Ja, någonstans utgår ifrån där vi har varit och behöver ta ett kliv åt ett annat håll. Liksom. Och då kommer det alltid finnas förlorare som har gjort saker i det gamla systemet och som kommer förlora på att vi går in i ett nytt system. Mm. Jag tänker på... Det har ju varit väldigt mycket snack om... marknadshyror nu på Twitter väldigt mycket. Och då är det liksom samma retorik där, att så här, ja men det är ju inte egentligen i marknadshyror som problemet ligger, att vi har en bostadsbrist. Nej, alltså visst, det finns liksom, det kanske inte enbart det, men det motiverar inte att man har kvar det gamla systemet. Förstår vad jag menar? För att gör vi ett nytt system så kommer det föda andra strukturer. Jag menar, att innovera och så vidare, det behöver man inte ha de här stora, toppstyrda... Vi kanske inte behöver göra allting centralplanerat. Liksom. Det vet vi ju inte är en jättebra idé. Vi har ju massa andra saker som produceras på en mer horisontell nivå. Och det är just det nätverket som vi kanske behöver för att bli snabbare på att ta fram nya innovationer och så vidare. De här toppstyrda, hierarkiska... Jag tror inte att det är en bra idé. Alltså. Jag är inte säker. Men är det verkligen... Är det så mycket 96%? Det var en studie som jag läste där de har kommit fram till. Den kommer jag inte ihåg vilken av vaccinen det var eller om det var ett specifikt av dem. Men det var så mycket. Men då kollar man, ser man liksom från grundforskningen och hela vägen, så är det så mycket. Shit. Dessutom, alltså, vi betalar, i Sverige så är det ju staten eller regionerna då, som är de största inköparna av läkemedel också. Mm. Och om man ser till hur mycket vi betalar
för att köpa läkemedel från de här företagen, så skulle vi kunna finansiera deras forskning direkt istället med skattepengar och ta bort patenten. Mm. Och det skulle kosta betydligt mindre. Och sen så bara betala för produktionen i princip när vi köper in dem istället för de här enorma summorna som vi betalar i dagsläget. Så det finns liksom andra sätt att göra det. Det är inte så att de kommer att sluta forska. Det handlar om hur använder vi pengarna på det bästa. Ja, kanske. En parallell också som man kan dra till där Piratpartiet ändå kommer ifrån, det är ju som du var inne på med upphovsrätt och så vidare. Och då hörde man väldigt mycket samma argument där, att vi har tre stora skivbolag som äger som fan allt liksom. Och är det så att vi skulle släppa på patenten där, då kommer vi inte ha någon musik framöver, och det finns inga incitament att lägga in massa, att skapa en ny Britney Spears som det var på den tiden då. Och då är frågan liksom så här: okej, okay, men kommer folk verkligen sluta innovera inom musik bara för att det inte finns tre stora skivbolag som har patent på tamifan allt som har gjorts liksom? Och att din enda chans som musiker är det att få en deal av det här skivbolaget, annars är du helt irrelevant liksom. Internet skapade ju en platsstruktur som gjorde att demokratiserade hela branschen liksom. Och då har vi ju staten som kliver in och bara, nej, vi ska inte göra det här, så här får ni inte hålla på, vi måste ha de här strukturerna. Och det är för mig en fiende alltså. Ja, det är lite korporativistiskt. Det är exakt vad det är. Ja. Och det är inte, det är inte bra för innovation, tror jag. Nej. Det hämmar. Då får vi bara Britney Spears. Ja, men det är precis, eller Metallica. Du kanske är lite antingen eller liksom. Att antingen så kanske man gör det mer åt liksom marknadshållet och så. Och även där kan man ju se över upphovsrätten liksom. Eller så gör man det liksom på riktigt då, liksom genom offentliga resurser och sådär liksom. Men att just nu så liksom att pumpa in skattepengar som sen blir vinst, och om det här nu stämmer med att det är så mycket för alla liksom, eller för många liksom, och sådär, så måste man ju, ja, då kanske man verkligen behöver se över det. Det är nog en poäng alltså. Men för det där är ju intressant i allmänhet liksom, med utbildningssäten och sånt där, att i USA och sånt så skapar de ju ganska mycket skalföretag till universiteten. Eller olika sådana här, liksom, att de har ju rätt att bilda egna företag under sig då. Mm. Chalmers har det också. Det är typ, jag tror att det är Chalmers och kanske Jönköping som har det. Mm. Det är typ de enda som är fria, alltså inte statliga utan stiftelsedrivna, tror jag. Mm. Okay. Och Chalmers har ju några så här företag under sig och så också. Och det är ju liksom lite konstig struktur, för samtidigt kan det nog vara ganska intressant också, tror jag. Mm. Jag vet bara att i USA så finns det också, eller många universitet där har ett krav, eller har i kontrakten med forskarna, att de äger liksom halva rätten till, eller halva patentet, och forskaren äger halva i princip, eller man har rätt till halva vinsten var. Och det är ju en av de sätt som de här universiteten faktiskt finansieras, förutom att de har donationer så finansieras de mycket av de här patenten då som skapas. Medan i Sverige så är det faktiskt så att det är forskaren som har hela rätten till patenten. Så vi har statsfinansierade universitet, men sen har forskaren rätt till hela patenten. Så det finns definitivt motivation i det här systemet som vi har, alltså för forskaren att själv ta patent om de känner att det är deras väg att gå. Och det finns ingen del av den här som kommer tillbaka till universiteten. Hur ser ni på akademin och sådär liksom, typ alltså i dagens läge så är det ju, det finns ju väldigt väldigt mycket som man hade kunnat göra mer effektivt, typ med, alltså, och det har vi sett nu också under corona så här, med att det funkar ju med distansundervisning. Det är inte lika nice, men det funkar ju. Har ni tänkt någonting runt det här, så här MOOCs? Ja, vi har verkligen tvingats in vi har tvingats in i framtiden i och med corona. Ja, verkligen. Nej, men hur ser ni på det typ? Jo, men alltså, vi är ju för lite, alltså, större flexibilitet generellt sett i utbildningssystemen. Att man ska kunna kanske kombinera sin egen utbildning lite mer. För att vi lever i en värld där saker förändras väldigt snabbt. Och det kan vara så bland annat de här vissa utbildningar nästan blir obsoleta innan du är klar, tänkte jag säga. Men, och också att det finns väldigt många
väldigt många olika specialiseringar som du kan ha idag i samhället. Det behövs. Mm. Vi behöver folk med olika specialiseringar och sen behöver de samarbeta. Det är liksom för att ingen kan veta allt. Nej. Idag. Och det är inte lika renodlade yrken idag heller som det har varit förr. Mm. Så det behövs en större flexibilitet. Och det vi, om man ska säga konkreta saker som vi har i vårt utbildningspolitiska program, så är ju det att MOOCs till exempel och andra typer av nya typer av utbildningar behöver kunna, vad heter det, verifieras. Alltså du ska kunna tillgodoräkna dig de som faktiska poäng och få in dem i din utbildning. Liksom. Att de ska valideras och kunna vara del av en man får certifikat, då, exempel, liksom. Jag har gått det här. Mm. Så att det behövs liksom någon typ av kanske standardisering av det där så att det funkar med resten av utbildningssystemet. Mm. Och sen tror jag att det automatiskt nu kommer bli så att universiteten faktiskt, i och med att vi har kastats in i det här, att vi måste liksom, digitalisera, så tror jag att vi kommer se mer av det nu, helt enkelt. Att fler kurser går digitalt, att man kanske kan ha hela utbildningar på distans, eller vi kan ha deldistansutbildningar. Mm. Det hade jag, efter att jag hoppade av min forskare, min doktorering, så valde jag att hoppa på en så här kompletterande lärarutbildning. Så jag har en lärarexamen nu också, jag jobbar som högstadielärare. Du måste vara Sveriges mest utbildade partiledare. Ja, precis. Ja. Jag brukar säga det, jag samlar på examen. Ja. Nej, men det är en sån här, en ettårsutbildning då, bara. Eftersom jag hade ämneskunskaperna då i NO:n redan. Mm. Och den gick på deldistans, och det var ju så supersmidigt. Man pluggar hemifrån och så ses man 25 dagar, tror jag, på ett år. Mm. Det som är så nice med det är också, alltså det öppnar upp för liksom det livslånga lärandet och liksom omställnings... Det har ju varit väldigt på agendan nu, liksom, också med nya avtalet mellan... Svenskt Näringsliv och... Nej, men man har ju pratat där om liksom omställningspolitik då. Att liksom i en snabbt skiftande ekonomi så behöver vi kunna ha flexibilitet, för att det är många områden som kommer att påverkas radikalt. Och det kan gå väldigt fort. Ja, typ, ja, visst. När vi uppnår en tillräckligt hög automatiseringsgrad av bilar, boom, hela liksom transportindustrin, eller i alla fall stora delar av den, inom massa olika andra områden så där också. Och liksom i allmänhet också, att det är många företag som lätt blir obsoleta ganska snabbt idag. Och det, jag menar, det är en kreativ förstörelse som är jättebra och jätteviktig och jättenyttig för alla liksom. Men då måste ju också den här flexibiliteten kunna finnas för folk att kunna liksom komplettera sin utbildning till någonting annat, eller bara liksom löpande vara lite i kapp med att kunna gå vidare till något annat, eller kunna innovera på ens företag och sådär också. Eller bara så här, man vill ändra spår någon gång och sådär också liksom. Och där är det ju så jävla bra med sådana MOOCs som är liksom korta och effektiva. Och som sagt enkelt att få liksom certifikat på. Jag tror verkligen att det kommer bli en otrolig, ge liksom ett otroligt lyft för hela den svenska ekonomin om vi får bukt på det där på ett snyggt sätt. Ja, det där är ju både en intressant fråga ur liksom utbildningsperspektiv. Alltså hur kan folk vidare utbilda sig då sen om de behöver ändra väg eller vill ändra väg. Men det är också en intressant fråga ur liksom våra grundläggande, vad heter det? Trygghetssystem, precis. Ja. Hur ser vi till att liksom det finns... Att du smidigt kan växla mellan kanske jobb och arbete eller... studier och ett jobb och arbete. Det är min 4 timmars sömn igen. Det är helt okej. Men och att det finns den här flexibiliteten och smidighet i att växla mellan olika aktiviteter i livet. Och också om du hamnar utan jobb eller om du blir sjukskriven eller så att säga. Vi har väldigt byråkratiska, krångliga system idag som inte riktigt hjälper dig komma tillbaka i arbete eller komma till ett nytt eller starta ett företag eller utbilda dig eller vad det nu är du behöver. Mm. Där brukar ju vi prata om basinkomst eller någon form av basinkomst. Att vi har
ett system istället för alla de här olika systemen så småningom. Och att det är enklare och mer automatiskt. Och också mindre integritetskränkande skulle jag vilja säga. Idag så är det så att det är, extrem kontroll. Och det här har bara blivit värre och värre de senaste åren, ju att man ska, för man ska leta reda på alla fuskare i systemet. Väldigt höga krav uppifrån. Och det innebär att det är extremt hård kontroll på de som får, får någon typ av ekonomiskt stöd. Vad de får och inte får göra och insyn i deras liv och deras kylskåp och deras allt vad de, vad de gör. Verkligen, och det där är en sån sak som, alltså, som incitamenten är strukturerade idag, så är det ju liksom, ja, då ska du gå för att få bidrag om du mår ganska dåligt och ja, det är helt satt ur spel och helt satt ur spel och sådär, men ändå typ skulle kunna göra kanske, eller du är inte helt satt ur spel utan du skulle kunna göra lite till exempel, men då måste du ändå liksom gå till dem och förklara så här: jag är helt inkompetent, jag mår hur dåligt som helst, jag kan inte göra någonting, jag är sämst med pengar typ. Alltså liksom den processen, det blir nästan som en sån här mantra som man själv börjar tro på till slut kanske. Eller jag liksom så här, för när jag pratat lite med folk som jag känner som har gått på det, så har det varit liksom ganska, alltså dels liksom lite förnedrande, men också lite så här, att man liksom, det skapar ett fokus på problem typ, ja exakt liksom. Och man sätter sig själv i en sån situation eller en sån känsla av att det är sant och sådär. Man måste nästan övertyga sig själv om det är sant, att det är sant, för att man också inte ska stå där utan pengar. I kombination då med att om du jobbar, till och med om du tar emot en swish typ på telefonen, då kan det dras av liksom. Vilket är fullkomligt bisarrt liksom. Så att du har inte incitament att jobba överhuvudtaget, du har bara incitament att gå och säga att du inte kan funka överhuvudtaget liksom. Det håller inte, det är verkligen inte bra. Sen vet jag måste erkänna att jag är lite skeptisk till medborgarlön, för att det kan också ha problematiska incitament liksom, att där kanske du inte har några incitament att börja jobba. Hur ser du på det? Det beror ju på hur man utformar systemet, och det finns ju många olika sätt man kan utforma en basinkomst eller medborgarlön. Och det som väl är rimligast, om man både ska se ur ett möjlighet att finansiera det perspektiv och ett incitamentsperspektiv, är väl att ha någon typ av just det, sån inverterad, eller vad heter det, inkomstskatt, vad heter det, negativ inkomstskatt. Negativ inkomstskatt. Nej, men det är lugnt. Det är lätt att glömma. Så att du, om du inte har någon inkomst, så får du en viss nivå. Och den får väl ligga någonstans där ja, bidragen ligger idag, eller CSN ligger idag, eller vad det är. Så att du kan klara dig på det, men inte så mycket mer. Nej, precis. Och sen att om du tjänar pengar, så om du tjänar lite grann, så minskar det, men inte med hela beloppet. Nej, utan kanske med, säg att du grundnivån är 10 000. Så att du får 10 000 i månaden. Och sen så jobbar du och tjänar in 3 000. Så betalar du ju ungefär 1 000 spänn i skatt på de 3 000. Och sen kanske du får 1 000 i minskad basinkomst. Då har du fortfarande gått plus. Ja, precis. Månaden för att du jobbade. Och då blir det liksom att det trappas av lite sen. Så att man kanske får då en faktisk basinkomst. Ända upp till en inkomst på, jag vet inte, 15 000 eller någonting. Och sen över det så betalar du skatt istället. Och då blir det inte heller så himla dyrt. Alltså då kan man finansiera kanske 75% av det med bara den, av att ta bort de här systemen som du skulle ersätta. Ja, exakt. Precis. Och då ersätter man också CSN, och man ersätter kommunala försörjningsstöden och så. Vi har ju redan Arbetsförmedlingens alla satser. För äldre. Garantipensionen är ju en basinkomst. Så att det får man väl testa i så fall och utvärdera för fler grupper, hur det skulle kunna funka, hur man kan utforma systemet för att skapa rätt incitament. Ja, vi har pratat om det här i podden tidigare, just att det skulle ju på sikt också skapa en kultur
en förändrad kultur också bland folk, tror jag. Dels det du pratar om nu, Frans, att så här, du behöver inte liksom intala dig själv att du är helt värdelös för att få hjälp överhuvudtaget, utan du kan se ditt liv, eller det finns i alla fall mer incitament att se vad du faktiskt kan göra för att göra någonting. Men också tror jag att det är någonting som kommer förändra också hur vi ser på människor som faller utanför. Till exempel, jag har gått förbi tiggare ibland, och så tänker man liksom så här att, men det är ingen som behöver tigga i Sverige om du, alltså så här, jag personligen behöver inte ta något ansvar för den här personen, utan det löser staten liksom. Alltså, vi har liksom delegerat över vårt liksom personliga ansvar för varandra till staten på något vis, vilket gör individen till en ganska omoralisk individ. Mm. Och det är ett problem, tror jag verkligen, som vi behöver råda bot på något sätt. Och jag tror att basinkomst skulle kanske inte lösa det till 100%, men jag tror att det absolut kan vara en tanke som liksom kan stimulera den utvecklingen till att vi faktiskt blir lite mer moraliska individer i samhället för varandra, så att säga. Ja, men i kombination också kanske med att inte man... helt färdigt tänkt tanke där. Det var lite luddigt, men ni fattar vad jag fiskar efter. Ja, visst liksom. Nej, men man kan ju kombinera det också med en ganska så här... alltså, goda incitament för folk att kanske driva egna mindre företag. Eller jobba i gigsektor utan att behöva vara liksom kanske i en svår situation. Och sådär också, så det öppnar upp en flexibilitet med liksom den här mer mikro, så att säga, ekonomiska grejer liksom. Att du kan ha ett litet eget företag som gör någon liksom ganska basic grejer, eller ganska så här saker, och liksom att kanske liksom jobba lite proaktivt på att bygga enkla system för det också. Jag menar, det är inte jättesvårt att fixa en enskild firma och sådär, men det är ju ett projekt att liksom hålla på med skatter och det ena och det andra och det tredje liksom. Och jag menar, fan, vi har ju liksom så jävla mycket digitala verktyg egentligen som hade kunnat göra det väldigt mycket enklare om det bara fanns liksom ett effektivt sätt för folk att inte behöva bli byråkrater eller lära sig skatter eller det ena och det andra, utan bara så här superenkelt köpa, sälja liksom. En till sak som jag kom på som skulle vara väldigt bra för det här, det är att det skulle ta bort makten från sossarna väldigt mycket och LO, för vem fan skulle behöva vara med i facket eller i A-kassan om man inte behövde det? Om man hade fuck you-pengar hela tiden, varför skulle man överhuvudtaget ge pengar till sossarna varje månad? Nej. Jag tänkte för att det är samma sak. Eller, alltså, du kanske ändå vill vara... Alltså, A-kassan är ju... Det är ju privat. Det är ju, du betalar ju för... Det är som en försäkring. Så den kanske man fortfarande vill ha kvar för att man vill... Man tycker att den där nivån är för låg. Så det kan man ju lägga på basinkomsten som en egen försäkring. Så, ja, precis. Själv betalar sig. Men däremot så tycker jag att man får någon typ av... jag tänkte inte på sossan och LO direkt, men som arbetstagare gentemot en arbetsgivare får man också en annan makt, för att man är inte så utlämnad om man förlorar sitt jobb. Utan man är i en bättre situation att faktiskt kunna säga, nej, men jag accepterar inte det här, jag säger upp mig. Och man är liksom, sitter inte... Man vet att, ja, men det kommer in någonting på kontot nästa månad så jag kan betala mat till mina barn och hyran. Så att, ja, det är en maktutjämnare liksom. Ja. Mm. Inte bara gentemot sossarna utan mot din arbetsgivare också. Ja, men det är ju absolut. Jag är helt med på den tanken. Sen finns det ju, alltså, inget system är perfekt. Och det finns ju nackdelar, och det är folk som kommer utnyttja systemet. Men det blir ju en del av systemet att vissa kommer helt enkelt bara, nej, men jag klarar mig på det här, jag vill inte jobba. Jag vill sitta hemma och kolla på tv. Och då får de väl göra det. Och så får man helt enkelt ställa om och tänka att då får det vara värt det, för att det ger så många andra fördelar. De kommer tröttna på det också. Vem vill sitta hemma och kolla på tv hela livet? Ja. Jag tror inte att det finns så många som vill göra det i längden. Jag tror att folk tänker sig, men då ska jag sitta hemma och kolla på tv hela tiden. Så sitter de där i någon månad och sen bara, jag måste nog fan hitta på någonting nu. Alltså, det börjar bli lite långtråkigt där. Alltså, jag tror att det precis. Är... Och då kanske de går och liksom klipper gräsmattan åt grannen, gamla tanten liksom, istället. Ja, eller någonting. Precis. Alltså, gör någonting som innebär ett värde, även om det
ekonomiskt värde och bidra till BNP på det sättet som vi är vana att mäta värde. Men, eller att man stannar hemma för att ta hand om sina gamla föräldrar. Alltså istället för att sätta dem på hem. Man kanske väljer att göra de valen då. Då får man väl göra det. Mm. Människan är kreativ. I naturen skulle jag säga. Det är det vi håller på med. Så att du kan ta ifrån folk det. Alltså, eller jo, det tror jag kanske kulturellt. Men jag tror att det kommer växa tillbaka lättare i sådana fall. Men ja, i alla fall. Vi måste prata knark också. Måste vi inte det? Ja, det kan man göra. Han är alltid game. Ja, hur ser ni på det då? Legalize. Ja, ja vår hållning är ju att i princip avkriminalisera all narkotika och legalisera viss narkotika som är lika eller mindre farlig som den narkotika eller knark som redan är tillåten, det vill säga tobak och alkohol i princip. Mm. Bra, då hade vi klarat av det. Helt med på det. Ja, men det är bra. Det är bra. Vilka, vill ni legalisera MDMA? Jag kan faktiskt inte tala för så här specifika substanser. Ser inte jag att det är en politikers roll att göra det avvägandet, utan det är en medicinsk, professionell medicinsk persons roll. Svamp då? Ja, nej, men det är ganska intressant där. Det är mycket forskning som görs på det. Man pratar om den psykedeliska renässansen just nu. Med MDMA och svamp specifikt. Kanske lite LSD, lite annat så här, ayahuasca, DMT och så här också. Men det börjar forskas väldigt, väldigt mycket på det. Och de håller på Karolinska med det nu och så där också. Så att jag tror om vi tar vi liksom steget mot typ att legalisera gräs, så tror jag verkligen inte att det är omöjligt att man behöver prata om de grejerna också. Mm. Men sen samtidigt typ, ja, men som på ravet igår så där liksom, man märkte det var liksom några ganska unga kids där liksom som var så här riktiga överklass kids som drog så jävla mycket ladd och var helt flippade typ. Så jag gick och tog hand lite om dem så här. Pappa Frans. Ja, så här, nej, men vi snackade lite, för de var så här, de hade varit på någon fet fest ute i liksom utåt de vackra områdena. Och så där, och var lite så här, det är första gången vi på ett rave så här liksom, var helt lyriska över det här liksom, men lite så här ovana liksom, för att det är en annan kultur så där. Vad jag vill komma till är att vad jag har sett, så tror jag att det är väldigt många fler som tar även sådana droger i dagens läge. Och unga personer som gör det. Och alltså, det har blivit väldigt, väldigt mycket mer normaliserat. Liksom. Inte minst som sagt centralstimulanter som kokain till exempel. Eller amfetamin och så. Det är så vanligt liksom. Och där måste man på något sätt se att okej, vi kommer nog inte komma ifrån det här. Vi bör se hur vi kan göra det på ett sånt liksom, snyggt sätt som möjligt. Liksom. Och se till att kanske inte kids får tag på det. Och där handlar det ju också väldigt mycket om att skilja på olika... Att inte ha den här synen på knark som man har haft i Sverige länge. Att knark är bajs generellt. Ja. Man måste se till olika substanser. Och vissa bör definitivt inte legaliseras. Och andra kan man legalisera. Och en del av det här... man kan inte bara liksom legalisera, avkriminalisera utan någonting mer. Utan med det här måste man ju också ha en strategi för informationsspridning. Så att man känner till vad som är farligt och vad det finns med risker. Nu är det så himla mycket tabu att det liksom bara är så, men inget knark. Så att det blir att unga då som kanske, de vet inte skillnaden på det ena och det andra och vad det innebär för risker för dem. Exakt. Så att det är väldigt, väldigt viktigt att informationen kommer med. För det finns ju risker med dem, likadant som det finns otroligt stora risker med tobak och alkohol också, så finns det ju stora risker med många, mycket narkotika. Och då gäller det att man har ett information så att man kan ta informerade val. Jag menar, jag vet inte om ni tänker på det, men jag är lite, så här, lite trött på att prata om den här frågan, för att jag är så totalt ointresserad av knark personligen. Jag har aldrig rökt en cigarett, aldrig tagit en snus. Jag har druckit alkohol. Jag har inget personligt intresse av det här överhuvudtaget. Men jag vet att det är många som råkar illa ut. Och just det här att minimera skadan av det måste liksom verkligen vara
centralt. Verkligen, verkligen. Jag satt och läste, vi kan gå vidare snart, jag vill bara flika in det här ANDTS-strategin som är nu. Jag satt och läste den i dagarna och det är så dåligt, dokumentet. Det är som att det är gjort av liksom gymnasieelever typ. Var det där du satt här ute och läste på terrassen? Ja, exakt. Ja, just det. Alltså, och grejen är att det är så jävla konstigt för att de pratar ju om folkhälsa då. Att ett folkhälsoperspektiv och allt sånt där. Det handlar ju bara om idealet, ett narkotikafritt samhälle som de kopplar till den mänskliga rättigheten. Ett värdigt, eller rätten till hälsa och rätten till ett värdigt liv, på tal om värdigt liv då. Så de kopplar det till det och säger att därför så liksom ska vi ha idealet om ett narkotikafritt samhälle, för att om du tar knark så har du inte ett värdigt liv och du har inte hälsa. Så därför så är det här folkhälsopolitik. Och det är grundat i mänskliga rättigheter. Men praktiken av det är ju tvärtom liksom. Alltså att du får större ohälsa, mindre värdighet. Och du bryter mot en jävla massa andra av de här faktorerna som har ställts upp också. Så att det är totalt helt tomma ord, det är politiska. Alltså liksom, ja, politiskt språk, precis, bara för liksom, man vill komma runt någonting ansvar. Istället för att, ja, men min association är lite grann till liksom så här, den amerikanska konstitutionen liksom, att så här, alla människor är skapade lika liksom, vi har samma värde och bla bla. Samtidigt hade de slavar och de bara, ja, fast de är ju inte människor. Man bara, okej, men ja. Så då gjorde de dem till inte människor, bara för att då var det okej att vara slavar. Liksom. Man kommer runt problemet för att man, ja, det är ett nyspråk och det är precis. Så provocerande. Men låt oss gå vidare. Integritetsfrågan. Och liksom, och liksom dels den frågan, dels liksom runt... Ja, men hela liksom big data-grejen, liksom, att man kan ta in så jävla mycket, men också runt liksom... Ja, alla olika möjliga delar, statlig övervakning och sådär också. Liksom. Det har ju varit en av era liksom, stora frågor som har misshandlats av de andra politiska partierna. Alltså det görs verkligen extremt stora inskränkningar på ganska kort tid. Jag förstår faktiskt inte hur det inte har kunnat bli en större debatt runt de sakerna. Nej, det har blivit lite större det här året för att det har gjorts mer. Allting från i början av corona började man diskutera olika spårningsappar och så har det blivit det ena och det andra. I och med det som har gjort att diskussionen kring det har ökat lite, men det är fortfarande inte alls den samhällsdiskussion vi skulle vilja se kring de här frågorna. För att det har gjort såna enorma inskränkningar. Framförallt om man pratar om en statlig övervakning så handlar det om inom brottsbekämpningsområdet. Att det är en sån huvudfråga nu, brottsbekämpning, och polisen behöver alla metoder de kan få, anser man, för att stoppa kriminalitet, oavsett vad det är för konsekvenser för våra fundamentala rättigheter som det är i det här fallet. Det handlar ju om liksom att vi behöver... Och det är svårt att argumentera emot, för att det ena, liksom, brottsligheten har en direkt effekt på människor, medan integritetskränkandet har en direkt effekt på vissa människor, men för de allra flesta så är det en indirekt effekt, att det är långsiktigt, att det bryter ner våra system, våra demokratiska system. Panoptikon, det här med att ständigt vara övervakad så att du ändrar ditt beteende liksom. Precis, om man är övervakad så är man inte fri att agera som man vill, utan man är försiktig med vad man gör och vad man säger och så vidare. Nu är det ju så idag att, alltså, som du sa, det är inte bara statlig övervakning som vi utsätts för, utan det är ju mycket kommersiell övervakning som vi utsätts för idag. Och det gör ju att kanske fler accepterar den statliga övervakningen, för att vi är ju ändå så övervakade, och det är väl ändå bättre att vi gör det för att bekämpa brottslighet än att Facebook gör det för att tjäna pengar. Det liksom, måste vara mer motiverat. Och det kan man ju säga, det kan jag förstå på ett sätt att man tycker. Men det innebär ju inte att det är rätt, utan snarare att det företagen gör det väldigt fel. Och att vi låter det hända utan att vi försöker ju göra någonting åt det. Det var ju Amelia Andersdotter och Christian Engström, som var Piratpartiets EU-parlamentariker då 2010-2014. Det var ju under tiden som GDPR togs fram. De var ju väldigt aktiva och försöker göra den så bra som möjligt. Sen blev den sådär.
ändå. Det finns bra saker med den, finns dåliga saker med den. Men det behövs ju mycket mer för att skydda oss. En helt, helt annan inställning skulle jag vilja säga till var vem som har rätt till din data. Mm. I princip, jag anser ju att du i princip har rätt till din data. Det är värde. Som jag sa i början här, när vi pratade om kunskapssamhället, att det är kunskap och information och data som utgör värdet i samhället. Likadant som arbetskraften utgör värdet i industrisamhället. Mm. Det är ju jätte, man skulle ju aldrig säga, men det är självklart att de ska arbeta gratis för de arbetar gratis för företagen om de får underhållning eller vad det kan vara. Det gör man ju inte, utan man förväntar sig att få betalt för det arbetet. Mm. Och idag så är det vår data som samlas in. Och det är på det som företagen tjänar pengar. Mm. Och det är inte rimligt att det fortsätter på det sättet. Om man ska dela med sig av den informationen så måste det vara med ett medvetet val. Och att man har möjligheter, också fulla möjligheter att ta tillbaka allt liksom. De rättigheterna som man ger till företagen. Ja, jag håller verkligen med. Ja, och det är ju det här som är det läskiga, återigen. När vi har stora jävla företag som skyddas av politiken och som växer ihop väldigt mycket med politiken. Vart går gränsen mellan Facebook och staten egentligen? Mm. Alltså, man ska bli... Nu låter jag lite konspiratorisk här, men jag menar, de är ju skitstora av en anledning. Liksom. Mm. Det finns ju en anledning till att vi har, vad är det, 3 stora skivbolag som sagt. Nu är det ju 15 år sedan vi kanske hade ett stort problem med det. Nu har det ju hänt väldigt mycket inom den sektorn, så att säga, men... Det är ju ett problem. Liksom. Men de har ju lobbat till... väldigt starkt för att ha kvar sin ställning också. Ja, visst. Mm. Precis. Så att det är ju, precis. Det här är ju problem som vi behöver fundera över. Mm. Hur gör vi liksom? Ja, och det finns ju många olika saker. Alltså det är många olika aspekter av det. Det är allting från att liksom införa privacy by design inom utbildningen. När man liksom, för de som skapar lösningar till och göra det till standard. Till att... införa begränsningar för vad ska man säga, se till att företag inte kan växa till sådana monopol eller oligopol som de här stora IT-företagen är, utan där handlar det om marknadsmässiga begränsningar för att motverka monopol. Och det kan också vara sånt som att vi behöver bättre resurser att verkställa. Alltså för att kunna följa GDPR. Alltså, idag har vi Integrationsskyddsmyndigheten, tror jag de heter idag. Det var ju Datainspektionen, de bytte namn på den. De har inte ens i närheten av så mycket finansiering som de behöver för att faktiskt kunna upprätthålla lagen. Vilket innebär att det händer i princip ingenting. Om vi är missnöjda med hur vår data hanteras... i förhållande till de lagar som faktiskt finns där som GDPR, så kan vi ändå inte göra så mycket, eller det händer inte så mycket, för att det finns ingen som tar det på allvar, det finns ingen som har finansiering för att hantera dem. Nej. De fallen. Tror du det handlar om okunskap från politiker och befolkning? Eller är det liksom att man vill ha det så? Alltså man har ju sett typ utfrågningarna i amerikanska senaten när det var liksom Google, Twitter och Facebook grejen där liksom. Att nivån på politiker i de här frågorna är ju väldigt bristande. Ja. Och även i Sverige. Så är det ju. Alltså, både bland politiker och befolkningen i allmänhet. Att man inte känner till det. Och sen så kan man väl tycka att men man skadas väl inte om man inte vet om det, så att säga. Men det gör man ju ändå. Man manipuleras att köpa saker. Man manipuleras att tycka saker. Man manipuleras att agera på vissa sätt av de här företagen. Det är det som sker, det är det de gör med vår data. För att de kan styra vårt beteende. Det är därför den här datan är så himla värdefull. Och det är inte säkert att vi märker av det, men det sker. Men jag förstår att det är liksom en långsiktig process att få folk att förstå vad som faktiskt händer och vad man kan göra åt det också. Så verkligen, vi får verkligen nog ha tålamod. Men det är väldigt viktigt att prata om de här frågorna så att folk faktiskt blir mer kunniga. Det är viktigt. Tycker jag såklart att få in politiker som kan någonting. Framförallt de 2 senaste presidentvalen i USA har ju varit väldigt präglade utav sociala medier. Det var väl först med Trump och vad fan var det heter? Obama var ju också det. Verkligen. Var det? Ja, gud ja. Han var ju liksom, han var en av de första som satt sig riktigt stort på det. Okej. Ja, det kanske började med tidigare. Men jag tänkte just på den grejen med Trump
vad fan var det hette? De samlade ju in en massa data och verkligen Cambridge Analytica. Ja, exakt. Precis, mm. den grejen. Och sen det senaste valet, ja, det kan vi ju snacka om också, hur det var liksom. Mm. Trump försvann ju från Twitter, det var ju för sig efter valet och så vidare. Men ja, de påverkar ju politiken, det kan man ju lugnt säga, de stora företagen. Så det blir ju ett demokratiproblem någonstans. Mm. Ja, men man ska liksom inte underskatta, om du bara kan få liksom en del data från folk, så kan du bara genom några få proxies, alltså några få punkter, liksom, den gillar den här saken och den här saken och den här saken, det plus det, har en typ 97% prediktionsgrad på det här beteendet, typ. Mm. Och sådär. Men jag menar, sen när du, alltså, eller inte så mycket, men sådär. Men jag menar, när du adderar mer och mer och mer till det här, så kan du ju verkligen bryta ner det på ganska liksom, mycket, mycket lägre nivå så också. Och framförallt, typ, där är ju liksom Kina kanske det läskigaste exemplet på det, för att de har ju, för det är en sak, alltså Facebook lämnar ju inte ut sin data hur som helst till kanske staten eller till andra företag eller sådär liksom. De har ganska slutet system. Google har ju också det, det är deras hela deras finansieringsmodell, att de har de slutna systemen liksom. Mm. Och det finns ju, där finns det ju en liksom integritet på sätt och vis liksom, att du kan inte få ut vad som helst. Men i Kinas fall så har du ju samlat allting under ett och samma paraply i princip, som är staten. Det vill säga att de har insyn i alla olika datasätt från alla olika instanser, och de har typ WeChat som har i princip, det är deras internet i princip. Och sådär, så att jag menar, där får du en sån otrolig liksom algoritmisering av mänskligheten. Mm, ja, där du verkligen kan dels prediktera saker och manipulera det i en ganska hög grad liksom. Mm. Ja, och där jobbar de ju också med liksom så här social credit scoring och sånt. Alltså det påverkar dig, vad du gör. Mm. Påverkar vad du har möjlighet att göra, om du har möjlighet att resa, möjlighet att få vissa jobb, myndighetsjobb och det ena och det andra, så att, eller försäkringar och så. Så där är det ju verkligen det här, om man ska prata, vad är nästa steg i det här, den som är övervakad är inte fri. Alltså det är ju att någon kan begränsa dina möjligheter baserat på vad du gör eller säger eller tycker. Det är ju en sån liksom typ dystopi som målades upp av piratpartister i många år innan det här liksom. Och sen så kommer det och bara, vad fan var det vi sa? Liksom. Ja, vi ligger 10 år före. Ja. Säga. Men ja, det är väl en utmaning för oss också att kunna kommunicera det på ett sätt så att det faktiskt går fram. Vi behöver bli bättre på att vara folkbildande. Känner jag. Man ska inte underskatta liksom, att liksom, man behöver inte sitta på den politiska makten för att få politiskt inflytande heller liksom. Alltså det är ju, jag hade jättegärna önskat att ni satt i både riksdag och EU och allt möjligt, men jag menar, även trots det så går det ju att vara väldigt folkbildande och opinionsbildande liksom. Hur ser ni på det? Det är en fördel liksom? I dagens samhälle med internet, att det är att det är möjligt på det här sättet. Hur ser ni på eran liksom, eran funktion inför valet sådär nu runt det? Vårt interna mål är att ta kommunmandat. Det är den vägen som de flesta traditionellt partier går. Liksom. Att man börjar lokalt och så bygger man upp både liksom, erfarenheten av partiet och finansiering och så vidare för att kunna stå mer på riksnivå. Och vi har ju tagit en liten annan väg, men vi har väl insett att vi måste gå tillbaka kanske. Alltså, för vi kom ju in i EU-parlamentet redan där 2010. Men lyckades aldrig ta oss in i Sverige, varken på kommunal, regional eller riksdagsnivå. Och det har varit interna stridigheter och annat inom partiet där runt 2014 som gjorde att vi har fått börja om. Vi är på väg framåt, men det tar sin lilla tid. Liksom. Så vi jobbar inför valet med de här frågorna som är aktuella väldigt mycket både på lokal nivå och på riksnivå. Just det här med liksom medborgarinflytande och transparens och fungerande institutioner och de här demokratiska frågorna och möjlighet att påverka och delta i samhället och just stärka upp
transparens och ansvarsutkrävande och det ena och andra få mer effektiv användning av pengar och så vidare och så vidare. Det är ju någonting som man kan jobba med väldigt mycket. Verkligen. Både på kommunal nivå och på nationell nivå. Så därför lägger vi lite fokus där, skulle jag vilja säga. Även om vi har inte riktigt satt våra valfrågor. Nej. Ännu. Nej, men det är intressant. Men och det finns en potential liksom. Eftersom att ni liksom, jag menar, ni kan ju också, eller någonting ni borde göra är att ha liksom träffar så också. Alltså satsa väldigt mycket på de här liksom fysiska mötena, öl till självkostnadspris, någon föreläsning eller någon snack eller du vet sådär liksom. Att bygga det från det hållet tror jag hade varit jävligt grymt. Jag hade jättegärna kommit på en sån. Ja, jag med. Absolut. Jag tror att det är många, jag har så jävla många vänner som gillar er som fan liksom. Jag tror att de skulle tycka det var kul att gå på såna grejer också. Jag tror att det är många runt om i Sverige, inte minst många som lyssnar på oss. Tror jag. Absolut. Ja, verkligen. Gärna. Det är nog en bra målgrupp faktiskt. Jag tror att jag står Piratpartiet väldigt nära rent ideologiskt, skulle jag tro. Ja. Vad bra. Ja. Vi kan boka in en, vi är väldigt så här medborgardrivna. Vi bokar in en träff och så ser vi vilka som kommer. Ni kan föreslå ett datum. Det hade varit kul. Ja. Verkligen. Ja, men jätteintressant verkligen. Mm. Är det någon sista fråga som du skulle vilja passa på att lyfta? Nej, alltså vi har gått igenom mycket. Jag är glad att vi pratat lite om det här med liksom kunskapssamhället och de här stora förändringarna som sker i samhället och hur vi måste jobba med, alltså du säger, som vi pratade om, flexibla system och både när det gäller utbildning och våra trygghetssystem och det ena och det andra. Och att vi behöver se också de positiva delarna. Vi pratade nu om big data och datainsamling. Det är viktigt att tänka på det också. Data behöver inte vara dåligt. Alltså man kan göra mycket bra med det. Det finns ju mycket data som inte är absolut personlig på det sättet eller känslig. Som vi kan använda för att förbättra samhällstjänster och det ena och det andra. Jag brukar ta exemplet att bussbolag kanske gärna samlar in data om var olika liksom, passagerare är och rör sig och att det är olika mycket folk på olika ställen för att kunna anpassa sina turer och så vidare. Men tänk om man istället hade perspektivet från medborgaren, att medborgaren kan få information om var alla bussar befinner sig hela tiden så att de kan anpassa sin resa till var det är lite folk eller var det är snabbast eller vad det nu kan vara. Alltså man behöver ha medborgarperspektivet istället för det där företagsperspektivet. Speciellt, alltså politikerna behöver ju ha det, för det är klart att företagen har företagsperspektivet. Så att politikerna måste ju komma in och ha medborgarperspektivet. Och där kan man jobba med att, jag vet att det finns vissa städer, till exempel Barcelona har haft en väldigt, väldigt intressant liksom, strategi kring upphandlingar och sånt här, där man ställer krav på upphandlade företag att den data de samlar in, som inte är känslig då, ska bli öppna data, så att andra i liksom småföretag och organisationer och så kan använda sig av den datan för att optimera tjänsterna för medborgarna i kommunen. Liksom. Så det finns ju många sätt man kan jobba med det här på ett positivt sätt, men man måste just ha liksom, det medborgarperspektivet, frihetsperspektivet, sina värderingar med sig liksom att vi ska ha ett demokratiskt system som fungerar. Så att, just det här, liksom, vilket perspektiv har vi, det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt, vilket vi har som politiker, och att vi alltid vet att vi är där för medborgarna. Just det. Ja. När är du tillbaka på från föräldraledigheten sen? I september. Okej. Väldigt så kort. Ett år innan val, så då blir det fullt. Det blir spurt. Jag är fortfarande föräldraledig från mitt riktiga jobb. Ja, just då, men jag kommer tillbaka till partiet. Det är ju inte mitt. Vi jobbar alla vi är alla volontärer. Det ska bli väldigt kul att följa er valrörelse. Jag hoppas att det blir något bra av det och att ni får vara med lite i leken så här. Verkligen. Ja, ni får jättegärna tipsa vidare så att jag blir inbjuden till fler såna här ställen, för det är många veckor små. Ja, men verkligen, det tycker jag. Det är ett perspektiv som är väldigt eftersatt bland de andra partierna. Det är en fråga som är frågor som är extremt viktiga och som där ni har så jävla mycket kompetens, många av er. Precis. Så jag hoppas verkligen också
bara för hela liksom samtalsklimatet, att vi även kan få diskussioner om de här sakerna som faktiskt är så jävla stora och påverkar oss så mycket liksom. Mm. Precis. Tack så jättemycket. Ja, verkligen. Tack så jättemycket att jag fick vara med. Superkul att prata med er. En ära. Ha det gött. Hejdå.